10 dagar efter lastbilsattentatet i Stockholm hölls idag en minnesgudstjänst i Storkyrkan i Gamla stan. Det var ett stort säkerhetspådrag runt kyrkan. Många kom ändå för att vara med och hedra offren. 4 människor missade livet. 15 skadades när lastbilen körde en lång sträcka längs Drottninggatan. Storkyrkan var idag smyckad med levande ljus och bland de som närvarade för att visa att ditt deltagande fanns kungaparet som togs emot av ärkebiskop Antje Jackelén som var den som höll i gudstjänsten.